Inslaget presenteras av Ålems Sparbank. Ja, totalt sett så startar vi ju, eller totalt, vi startar matchen på ett bra sätt tycker jag. Och kommer lite högre upp med laget så får vi ju en fast situation och en straffsituation. Men vi klarar av att hålla laget tillräckligt högt ända fram till Victor blir skadad. Sen faller vi djupare och djupare och bjuder vi in dem i straffområdet och det utnyttjar de på ett bra sätt i den fasen. Och det var tyvärr inte mycket vi kunde göra åt det eftersom det sitter i de egenskaper som finns. Tufft att åka dit på det här eftersom vi har gjort det nu några matcher i sträck. Samtidigt så är det något vi får räkna med det stålbadet vi går igenom och slussar in unga spelare så händer ju ofta de här sakerna lättare i slutet på matchen. Men kortsiktigt så har vi ju lite problem med de här bitarna. Långsiktigt så gäller det att se till så vi når målet att överleva den här säsongen. Mm.